Tjena! Nu är det så här, kära tittare, att jag funderar på att sluta med amnesia på grund av att nej, jag kan inte spela sådana här spel. Det är inte riktigt min stil att spela sådana här spel, och att det finns redan så många där ute som redan spelar amnesia. Och en väldigt populär Let's Playare som spelar just Amnesia väldigt mycket är ju PewDiePie då. Som ni kan ta och kolla in. Jag kan linka hans länk där nere i descriptions om ni verkligen vill se Amnesia. Fast han är engelsk då, men han är satt rolig faktiskt. Han är väldigt underhållande att titta på. Så, ja. Jag kanske börjar med någon annan Let's Play istället för Amnesia. Men i alla fall, jag känner att jag inte passar för Amnesia, så att det är inte min grej. Men vi ses i nästa video då. Hej.